Välkomna tillbaka till en video på kanalen. Och idag är det dags för min första La Liga Team of Season Pack Opening. EA har just nu ute 100k packs. Jag ska öppna några stycken, inte allt för många, men ett gäng ska jag faktiskt göra. För ni älskar pack openings, jag älskar öppna packs. Jag hoppas jag kan få någon, min bästa spelare i år hoppas jag kan få nu i den här videon. Så lämna like om det är fler pack openings. Och en sak innan vi börjar så måste jag ge en stor fet shoutout till Kuben eller Alexis Pipo, min polare som många säkert känner till redan nu. Och han har en egen YouTube-kanal nu, han vloggar och sånt nu. Så in och följ hans kanal, det finns en länk i beskrivningen. Och in och kommentera: Kuben, vi gillar det här, på hans senaste video, okej? Okay? Kuben, vi gillar det här, okej? Okay? Det var grymt jävla kul. Så kanalen finns i beskrivningen, in och subba där. För om ni gör det så kommer jag en jävla tur med våra packs i den här packöppningen. Det är inte svårt för mig att visa vilka spelare vi har i packs. Ni vet, alla Team of Season La Liga-spelare är walkout. Vi har Ronaldo, Neymar, Suarez, Messi. Alltså det är sjuka spelare. Och jag har 12 000 FIFA points. Det är de enda points jag kommer använda idag. Det är alltså 6 stycken 100 packs jag ska ta upp nu. Så vi drar igång nästan direkt. Vi kör nu 3, 2, 1. Walkout till första packet. Nej, fan. Ah, vad dåligt, det där var jättedåligt. Det är Butland. Om jag inte minns fel så tror jag att det är till Timotisen också ute. Jag tror det är portugisiska ligan också Timotisen ute. Inte helt säker, men jag tror det. Men får jag ingen walkout i den här färgkopplingen så är det jättedåligt. Alltså bara en walkout, inte Timotisen, bara en walkout. Det måste jag ändå få på 12 000 FIFA points. Vi kör pack nummer 2. Ge mig en blå spelare. Kom igen EA, kom igen. Ah, det är ingen walkout. Ah, okej, okay, det är två ganska stora flares. Det är Matic. Vad mer? Men det är ingen walkout. Fan. Matic och Toran, okej. Okay. Ser det inte just ut? Vi har 4 pack kvar. Kom igen. Ah, det är walkout. Kom igen nu. Ronaldo eller Messi, någonting. Det är inte det. Vad är det någonting? Vem är det? Spanien. Är det De Gea? Eller? Okej, okay, De Gea. Okej. Okay. 90-rated målvakt, 90-rated walkout. Den är bra. Synd bara att det inte var en blå eller någonting. Någon sjuk jävla stor flare. Men vad går De Gea för? Toran är också packet, men 90-rated De Gea. Vad går han för? Ja, det är bara 40k. Det är inte alls mycket, men ja, vad fan. 90-rated walkout, jag är glad. Så nu har jag fått en walkout, kan jag få en blå också? En blå till motisen hade varit så jävla härligt. Tredje packet. Det är alltså 3 pack kvar efter det här också. Snälla nu då. Nej, det var ingen back to back. Det är ingenting bra, eller? Vem är det? Det är en... Okej, okay, det är en Hummels, okej? Okay? Och 2-rated Hummels. Mm. 200 kvar kvar. Och jag måste få en blå, känner jag. 200 kvar kvar. Nästa sista packet. Kör vi! Nej! Nej! Jag vill inte ha dig, Banega! Sista packet nu. Ge mig en blå walkout. Vi kör no look, okej? Okay? En no look nu. Lämna like på videon för en blå Team of Season, för en Ronaldo i pack nu. Okej, 3, 2, 1, kör. Snälla, ge mig något bra, jag ser ingenting. 2, 1, nu. Va? En 83 rated. Okej, ni känner mig. 12 000 FIFA points till, 400 pack. Sen tror jag vi kan öppna lite andra pack också. Men får jag ingen walkout på 24, eller får jag ingen blå Team of Season på 24 000 FIFA points, då är det någonting som är fel alltså. Kom igen nu, mitt 6:e pack. En blå walkout. Blå walkout. Max, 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 smack en walkout. Kom igen nu då, vad är det för någonting? En blå, en blå, en blå. Ja då! Team of the season, vem är det då? Kom igen, det är Spanien. Vem finns det? Vem finns det ens? Det är höger mitt. Det är den sämsta av dem alla. Det är den sämsta av de andra. Alla, Pedro Leon. Han har 67 pace. Det är den sämsta av dem alla. Nu klagar jag, men nej, det där är inte alls bra. Det här är inte alls bra, det här är jättedåligt. Oh, ja, vi har 200 kvar kvar. Vi fick nyss en blå Team of Season. Kan vi få en back to back? Nej, men snälla EA, ge mig bara något helt jävla insane. Men vad är det för någonting? Sokratis. 85 rated Sokratis. Alltså det håller inte det här. Det håller inte. Sokratis och Laporte. Vi har 55k-pack och vi har andra 55k-pack. Sen är det lite billigare och det är 5 stycken. Så jag tar och öppnar dem. Jag tar och öppnar dem, känner jag. För det är La Liga spelarpaket Elite. La Liga är just ute just nu, Team of Season. Vi kör på de här. Första 55k-packet. Det är walkout. Det är en Team of Season. Kom igen. Det är blått. Vem är det? Vem är det? Vem är det? Vem är det?
Är det Neymar? Det är Brasilien. Är det Neymar? Är det Neymar? Är det Neymar? Nej. Ah. Det är Filipe Luís. Jag trodde det var Neymar. 93 rate av Filipe Luís. Det är min bästa Timotis jag packat. Jag trodde det var Neymar. Jag trodde det var Neymar. Men första 50-franko packet, Filipe Luís. Vad går han för? Det där är sjukt. Det där är bara sjukt. Vad går han för? Okej, 250k typ. Okej, jag tror han kostar typ 500k först. 250k typ. Jag trodde det var en Neymar. Men jävla Filipe Luís. Fan vad nice! Vi har 4 stycken sådana här pack kvar. Kan vi få en back-to-back? Kom igen. Och det får vi! Back-to-back är en till blå nu då. Kom igen. Kom igen. Nej. Vad är det nu då? Fan, det är en vanlig spelare. Det är Spanien. Är det typ Fabregas eller något? Nej, det är Iniesta. Nej, det är Busquets. Fan, det är det sämsta. Jag kom på sen att det var i La Liga när jag sa Fabregas där. Busquets 87, okej. De har levererat 2 utav 2 som har varit walkout. En har varit fucking Filipe Luís. Tredje packet nu har walkout igen. Nej. Vad är det då? Ah, det är inget bra alls. Ge mig en walkout. Nej. Vad är det då? Au. Kan vi avsluta med bang för en 5K-packet? Vi har fått en fucking Filipe Luís. Kan vi få en ännu bättre den här gången? 3, 2, 1. Kör. Nej. Åh, fy fan vad dåligt. Jag känner mig ändå sjukt nöjd med Filipe Luís 93 rated och Pedro Leon och De Gea och Busquets. 4 stycken av walkouts, 2 Timothy Seasons. Sjukt nöjd, min bästa Timothy Season i år faktiskt. Så hoppas ni diggar och sådär. Och glöm inte att följa mig på Instagram och Snapchat. Ni har det där. Puff. Ja, nu försvann det. Men Filipe Luís, grymt nice. Följ mig på sociala medier och allt sånt där. Och likea videon och kommentera vad ni har fått under Timothy Season. Vi har Serie A, eller Calcio om man vill säga det. Sen har vi Rest of the World sen. Och sen har vi säkert Best of the Best Timothy Seasons kvar. Typ 2 eller 3 veckor kvar Timothy Season tror jag. Så är det tillräckligt mycket hype på den här videon så kommer jag öppna fler packs. Det kommer jag göra. Annars, om ni inte har någon hype på videon så varför ska jag öppna packs liksom? Men ja, det är upp till er helt enkelt. Men hoppas att ni diggade videon och yes, ni får så bra. Så hörs vi sen. Hej.